denna världens vildmark råkade jag finna en plats där jag kunde lägga mig ner och vila. Jag somnade och medan jag sov drömde jag. Jag såg en man som stod med ansiktet vänt från sitt hus. I handen höll han en bok och på ryggen bar han en stor, tung börda. Jag såg hur han läste och medan han läste grät han och darrade. För i boken stod det att staden han bodde i snart skulle förgöras. När han berättade för sina grannar om vad han hade läst och försökte varna dem så trodde de honom inte utan blev irriterade på honom. Men mannen, som hette Kristen, trodde att det som boken berättade var sant och ropade förtvivlat: vad ska jag göra för att bli räddad? For the way I thought too much of myself, for the way I've been trusting in my flesh, for the way I'm not come to you with tears and brokenness, for the way that I have made you smile, for the way I've not noticed you at all. My pride and my fear that won't let me surrender all. Forgive me, I need your mercy.
Kristen lämnade staden men visste inte var han skulle gå för att bli räddad undan undergången. Då såg han en person komma gående mot honom. Hon hette Evangelist och frågade Kristen varför han grät. Han berättade att han både var rädd för undergången och för att den tunga bördan på ryggen skulle bli honom allt för tung. Evangelist pekade ut en port långt bortom ängarna och sa åt honom att ta sig dit för att få veta vägen till att bli av med sin börda. Kristen började springa men blev snart upphunnen av två grannar från staden, envis och lättledd, som försökte övertala honom att vända tillbaka. Kristen sa att han aldrig skulle vända tillbaka men inbjöd grannarna att istället följa med honom. Envis tyckte att Kristen var galen och vände tillbaka till staden, men lättledd blev nyfiken och valde att följa med. Medan de gick mot porten frågade lättledd vad som väntade vid målet. Kristen berättade vad han hade läst i boken om den himmelska staden. Kristen och lättledd fortsatte gå mot porten, men snart ledde vägen ner i ett kärr som hette Förtvivlans träsk. När vägen visade sig vara så svår tyckte lättledd att Kristen hade lurat honom, så han kravlade sig upp och vände tillbaka mot staden undergång. Kristen var ju på sin tunga börda och höll på att drunkna i Förtvivlans träsk när han räddades av en person som heter Hjälpsam. Ensam fortsatte Kristen att gå mot den lilla porten som Evangelist hade pekat ut och kom slutligen fram.
Hans tunga börda var nästan mer än vad han orkade bära, men ännu fanns ingen hjälp att få. Portvakten, som hette God Vilja, välkomnade honom och gav honom instruktioner för vad han behövde göra för att få hjälp med sin börda. Håll dig alltid till den raka och smala vägen. Den kommer att leda dig till befrielsens plats. På andra sidan porten fortsatte kristen sin vandring. Men nu var vägen omgiven av murar som hette frälsning. Kristen började springa, men stannade vid foten av en kulle på vilken det stod ett kors. När kristen såg upp mot korset lossnade plötsligt hans tunga börda och rullade iväg och försvann. Jesus, I surrender all to thee, I freely give. I will ever love and trust him in his presence day. To Jesus I surrender humbly at his feet I bow. Worldly pleasures all forsaken, take me Jesus, take me now. Kristen var så tacksam för att äntligen vara fri. Han kände på sin rygg. Han kunde knappt tro att det räckt med att titta på korset för att bli fri från bördan. All hans skuld var borta. Hans själ var ren. Medan han stod där kom en ljus gestalt till honom som gav honom nya rena kläder och en bokrulle. Han blev instruerad att inte lämna ifrån sig bokrullen förrän han nått den himmelska staden, eftersom att den var hans bevis på att han skulle få passera. Kristen var överlycklig. Även om stora faror ännu väntade honom, kände han sig just nu lätt som luft.
happy day. Oh, happy day when Jesus was, when Jesus was, when Jesus was, he washed my sins away. Oh, happy day. Oh, happy day. Kristen fortsatte sin resa, nu utan börda och med lätta steg. Men vägen ledde upp för ett brant berg. Till en början gick det bra att fortsätta springa. Men vägen blev allt brantare och snart behövde han krypa för att ta sig vidare. Han blev tröttare och undrade om han hade gjort fel som hållit sig till den smala, raka vägen istället för att följa den breda vägen som verkat leda runt berget. Efter många strapatser såg han ett palats högre upp på berget som han kämpade sig fram till. Innan portvakten, som hette Vaksam, släppte in honom i palatset fick han svara på flera frågor om sin bakgrund och sin resa. Men väl inne bjöds han på god mat och fick låna ett vackert sovrum där han kunde sova tryggt. Nästa morgon blev han bjuden på god frukost av de som bodde i palatset. Kärlek, fromhet, förstånd och hänsyn. De gav honom även en rustning avsedd för vandrare. Hjälm och bröstsköld som kunde rädda liv. Trons sköld för att avvärja alla glödande pilar. Ett svärd så skarpt att det kunde skära igenom allting. Och slutligen ett par skor som inte kunde slitas ut. De sa att han skulle behöva all utrustning för att klara alla ondskefulla angrepp som väntade på honom. Innan Kristen lämnade palatset frågade han portvakten ifall någon annan vandrare hade passerat och fick veta att en granne från hemstaden, Trofast, hade passerat tidigare. Kristen blev glad och hoppades kunna hinna ifatt honom.
Förtvilad fortsatte kristen sin vandring längs den smala, raka vägen som nu ledde vidare ner i förödmjukelsens dal. Han kände sig lugn och tänkte att den värsta delen av resan nog ändå var över. När himlen plötsligt täcktes av något som var så stort att det skymde solens alla strålar. Mot honom kom en skräckinjagande varelse, en ondskefull fiende som såg ut som en drake. Kristen övervägde att fly tillbaka till palatset, men insåg att rustningen inte täckte hans rygg och att han därför endast kunde gå framåt. Fienden presenterade sig som prins över staden Undergång och härskare över kristen och krävde att kristen skulle svära trohet till honom. Kristen svarade att han svurit trohet till den som är kung över alla prinsar och att han inte skulle vända tillbaka. Då kastade sig fienden över honom för att döda honom och de båda började en lång kamp som varade halva dagen. Kristen log när han förstod att kampen var över, men var själv väldigt sårad. Vägen ledde honom dock till livets träd, vars blad hade läkande kraft och botade hans sår. Han lämnade sin rustning vid trädet, men tog svärdet med sig. Nya faror väntade när vägen ledde kristen in i dödsskuggans dal. Liksom flera gånger tidigare under hans vandring mötte han vandrare som gett upp och nu var på väg tillbaka. De varnade honom för att vägen var för jobbig, för svår och för farlig. Kristen fortsatte ändå framåt, ensam på sin vandring och med svärdet i sin hand. Vägen blev allt smalare och snart bestod den av endast en smal stig med ett stup på ena sidan och ett bottenlöst kärr på den andra. Runt omkring honom var det bäckmörkt och Kristen var ständigt rädd för att nästa steg skulle bli hans sista. Luften var fylld av klagande röster och gång på gång vidrördes han av varelser som flög förbi honom i mörkret så att han riskerade att tappa fotfästet. Varelserna viskade ord i hans öra som han trodde kom från hans eget sinne och han blev allt mer orolig. Då hörde han plötsligt rösten av en annan vandrare som sa: inte ens i den mörkaste dal fruktar jag något ont, ty du är med mig. Rösten och orden gav kristen nytt mod. Han förstod att han inte var den enda i dödsskuggans dal som trodde på Gud. Han förstod att Gud var med dem båda. Och han förstod att han inte behövde vandra ensam.
När gryningen kom kunde kristen skynda på sina steg för att komma i fatten vars röst han hade hört i mörkret. Det visade sig att den som gått framför honom var hans tidigare granne, Trofast, som portvakten berättade om när han lämnade palatset. Trofast var fortfarande vettskrämd av upplevelserna i dalen. Men när de båda vandrarna började dela med sig av sina erfarenheter fylldes de istället av tacksamhet över att få fortsätta vandringen tillsammans med en kär vän. Sometimes it's hard for me to understand why we pull away from each other so easily, even though we're all walking the same road. Yeah, we build dividing walls between our brothers and ourselves. Take me by the hand. Together we will work until He comes. There's no foe that can defeat us when we're walking side by side. As long as there is love, we will stand. When we will be as one, and with a mighty voice together we will proclaim that Jesus, oh Jesus, is King, and it will echo through the earth. It will shake the nations, and the earth will see that you're my stand. You're my brother.
Timmarna flög iväg i varandras sällskap och de pratade om staden de lämnat och människorna som bodde där. Plötsligt dök evangelist upp igen, den här gången för att varna dem. Hon sa att nya svåra tider låg framför dem när de snart skulle nå staden Begär. Där skulle de båda vandrarna få många fiender och en av dem skulle dö. Hon uppmanade dem dock att ändå vandra på den rätta vägen, göra det goda och överlämna sina liv åt sin skapare. Redan innan kristen och trofast hade kommit in i staden kunde de höra ljudet från den marknad som pågick där inne under alla dagar på året. Begärens marknad. Marknader brukar ju vara glada tillställningar, men för vandrarna var det inte så. De visste ju att en av dem skulle dö här. Marknaden hade pågått i över 1000 år och där gick det att köpa allting som människor strävar efter. Krimskrams, guld och ädla stenar. Här såldes höga betyg, fina titlar, befordringar till högre tjänster. Här kunde man köpa nöjen och billig underhållning. Det myllrade av människor och det sades att mord var lika vanligt som stöld. Kristen och trofast försökte gå obemärkta genom marknaden, men människorna hånade dem för deras annorlunda kläder och deras ovanliga dialekt. Slutligen frågade man dem ilsket varför de inte köpte något. Vandrarna höll för öronen och vände bort blicken för att slippa se alla begär och svarade försäljarna att de inte var intresserade av någonting som marknaden hade att erbjuda. Det enda de ville ha var sanningen. Stadsborna blev oerhört provocerade av att kristen och trofast inte var intresserade av något från deras marknad. Och ett högljutt tumult spred sig i staden. Borgmästaren hörde talas om bråket och antog att vandrarna var galningar och befallde att de skulle arresteras. De fråntogs sina vapen och sattes i en cell. De båda vännerna tröstade och styrkte varandra och uppförde sig klokt, lönade ont med gott och var vänliga mot dem som hånade dem. Detta gjorde stadens invånare ännu argare och man krävde att vandrarna skulle ställas inför rätta. Time. Whoa.
love sets me free. Now I can see, and I can choose my destiny, and I believe. You come from two different lifestyles. Say because tell us why, tell us why. Two different lifestyles. You changed my life. I come from the two different lifestyles. Sometimes I am wrong. Inför domaren vittnade flera stadsinvånare falskt emot dem, eller faktiskt bara mot Trofast. Det verkade som att de hade riktat in sig på att det var honom de ville se straffas. Domaren valde att tro på deras lögner, men Trofast vägrade spela med i deras spel genom att försvara sig mot lögnerna. Istället varnade han folket i staden för att de tjänade fel prinsar och berättade om vägen till att möta kungen i den himmelska staden. Juryn meddelade sitt beslut att Trofast hade brutit mot stadens lagar och skulle straffas med döden. De förde ut Trofast och avrättade honom. Men vad folket i staden inte såg var att så snart de hade tagit Trofast liv hämtades han upp till himlen till ljudet av musik. Hade då kristen tagit vägen? Jo, en stadsinvånare som hette Hoppfull hade blivit djupt berörd av att se hur kristen och Trofast uppträdde medan de satt fängslade, och hon lyckades föra kristen i säkerhet medan folket trängdes för att se avrättningen. Nu vandrade de vidare tillsammans, kristen och Hoppfull, mot den himmelska staden. De mötte några faror på vägen, men kristen, som läst mycket i sin bokrulle, var väl förberedd och kunde hjälpa Hoppfull att inte råka illa ut. Att få en vän som Hoppfull var verkligen en gåva för kristen. Snart skulle det också visa sig att han inte skulle ha klarat sig utan henne. Vägen blev nämligen jobbigare och jobbigare att gå på. Den var ojämn och deras fötter blev ömma. Kristen såg en stig med mjukt gräs som gick bredvid den smala, raka, obekväma väg som de gick på.
Han övertalade Hoppfull om att det inte var någon fara att gå där istället. Kristen var väldigt nöjd med sitt beslut. Vandringen blev verkligen mycket mer bekväm. När mörkret föll blev ändå vandrarna rädda och övervägde att vända tillbaka. Då bröt dock ett våldsamt oväder ut som översvämmade vägen och spolade bort den. Vandrarna räddade sig upp på en klippkant, annars hade också de svepts bort av vattnet. Utmattade somnade de på klippan. Det var redan full dag när de väcktes av en irriterad röst. Vad gör ni på min privata mark? Frågade rösten som tillhörde jätten Förtvivlan, ägare av slottet Tvivel. Vandrarna försökte försvara sig med att de gått vilse, men förstod att de inte kunde undkomma jätten utan var tvungna att följa med honom till slottet. I slottet kastades de ner i en mörk fängelsehåla och där fick de ligga utan mat i flera dagar. Kristen visste att det var hans fel att de hamnat där och han mådde väldigt dåligt. När dagarna gick började Tvivel misshandla dem allt värre för varje dag. Kristen och Hoppfull föll allt djupare i ångest och smärta. Jätten lovade dem att de aldrig skulle bli fria och hetsade dem att själva avsluta sina liv djupt där nere i hålan. Kristen började lyssna till jätten, men Hoppfull uppmuntrade honom. Kom ihåg att fienden inte kunde krossa dig. Inte heller dödsskuggans dal. Kom ihåg ditt mod på begärelsens marknad. Glöm inte att jag är med dig här i slottet Tvivel. Jag är lika skadad som du. Vi måste visa mer tålamod och fortsätta att be. My soul's not satisfied.
Kristen ihåg något. I hans ficka fanns en liten, liten nyckel som hette Löfte. Tänk om Löfte kunde passa i slottet Tvivels stora nyckelhål. Kristen fick uppbåda all kraft för att försöka vrida om nyckeln. Och det fungerade. Motvilligt öppnade sig den stora, tunga dörren och fångarna kunde fly. Innan de kunde gå vidare på den rätta vägen satte Kristen upp en varningsskylt där de tidigare hade vikit av för att varna andra vandrare om den fara som väntade den som övervägde att välja samma väg som de hade gjort. Fler faror mötte dem under den vandring som återstod, men också ljuvliga platser av tröst och hopp. När de slutligen var nära den himmelska staden mötte de ett sista hinder att övervinna, dödens flod. Kristen kunde inte simma och blev oerhört rädd för det becksvarta vattnet. Men hoppfull höll hans huvud över ytan och snart började de känna fast mark under fötterna och såg ljus som bröt genom den tjocka dimman. De hade nått stranden på andra sidan. Framför dem, på ett berg, fanns den himmelska staden. De gick med lätthet upp för berget, till välkomstmusik spelad från murarna. Framme vid porten frågade en röst efter deras bokrullar som bevisade att de hade vandrat på den rätta vägen. Båda pilgrimerna hade sina bokrullar redo och överlämnade dem, varpå en röst ropade: "Dessa två har nu kommit från staden Undergång på grund av sin kärlek till vår konung." Så öppnades stadens portar för dem och de gick in. Och jag kunde se in i staden. Jag såg att gatorna var täckta av guld. Och på gatorna gick skaror av rättfärdiga som hade bevarat sin tro. Och på sina huvuden var det kronor av guld. Och stadens klockor klämtade av glädje. För nu hade Kristen och hans vän kommit till sitt sanna hem. Och efter det stängdes portarna och jag vaknade. Och se, det var en dröm. Oh,
cushion, earth cushion. My sin's gone, just like a skylift. I elevate above all the heavens because of the way that you wrap me in splendor. Wrap me in robes of heavenliness. I'm feeling good and I'm feeling stressed, I'm feeling blessed. He's such a son, now he lives through me. The three in one, now I can be a new me. Give praise to the King of Kings, what? Give praise to the one that set you free, yeah. Hallelujah, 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 King. That's the only song that my soul will forever sing. And I will forever sing to his glory, just like David sang, holy, holy, holy. Yeah, forever singing, cause you know he's worthy. And you know that our God is our God. I should praise you through my circumstances.